På fredag den 15 september firas trontillträdet. Då är det nämligen exakt 50 år sedan han blev kung. Festligheterna och det stora kungliga firandet inleddes redan på onsdagen, då kungafamiljen tog emot riksdagen och regeringen för en middag på slottet. Hela firandet direktsänds i SVT, och på plats finns inbjudna gäster från hela världen. Däribland kungens kusin, Danmarks drottning Margrethe. Hon firade i sin tur sina 50 år på danska tronen förra året. Den 83-åriga drottningen hade sällskap av sonen, kronprins Frederik och kronprinsessan Mary, samt sin syster Anne-Marie, prinsessa av Danmark och drottning av Grekland. Men när den danska drottningen skulle träda in i slottskyrkan inför Te Deum för Carl den 16 Gustavs jubileum på fredagsförmiddagen inträffade någonting plötsligt och ovanligt. När kungligheterna gick på rad hände det som inte får hända. Drottningen tappade sin väska. Det hela gick att skymta på tv-bilderna i SVTs direktsändning, men många lär förmodligen ha missat det lilla dramat. På bilderna från sändningen kan man se hur den 83-åriga drottningen plötsligt har tappat sin handväska. Samtidigt som de svenska kungligheterna kommer vandrades strax bakom. Det hela blev en trängd situation, men plötsligt klev en hjälte in i handlingen. Detta då prinsessan Madeleines amerikanske make, Chris O'Neill, plötsligt böjde sig ned för att plocka upp drottningens väska. Det hela sköttes mycket elegant, smidigt och snabbt och det knappt märktes att processionen stannade upp överhuvudtaget. Här räcker Chris damväskan till drottningen som tacksamt tar emot den. På bilderna kan man också se hur några gäster, både före och efter huvudrollsinnehavarna i denna historia, har noterat missödet, och Chris tappra insats. Det gick inte att ta miste på Margrethes glädje efter att ha återfått sin dyrgrip. Med ett stort leende fortsatte hon sedan processionen vidare in i kyrkan. Där även Chris och Madeleine tog plats för att hylla prinsessans pappa kungen på den historiska dagen.